Lars, välkommen tillbaka upp på scen. Ja, tack för det. Nu ska se om vi får fart på mikrofonen bara. Hörs det? Nej? Ja. Hörs det? Ja, vad bra. Tack. Nu ska det bli final. Det ska det bli. Vi ska inte vilken final som helst. Nej, vi ska dela ut lite priser. Och ni ser vi, så menar jag att det är du som ska dela ut priser. Mm. Den allra första utmärkelsen har vi ju varit inne lite på idag. Det är årets kulturmiljökommun. Vilka som har vunnit är ingen hemlighet. Men jag tycker, Lars, att det vore fint om du bara berättade lite kort. Absolut. Om det här priset. Jättegärna. Jag ska bara med det tillägget att det här är faktiskt det. Jag måste säga, för min del är det just den här halvtimmen som kommer nu. Det är lite av årets höjdpunkt. Det måste jag säga. Det känns jättekul att få vara med här och få äran att dela ut priser till förtjänta mottagare av olika slag. Och det här första priset då, årets kulturmiljökommun. Jag ska ge en liten kort bakgrund till det priset. Det är nämligen så att under 2015 så har vi på Riksantikvarieämbetet tillsammans med våra samarbetspartners i regionen, landstingen i Skåne, Västra Götaland och Västernorrland samt länsstyrelserna i nämnda län drivit ett pilotprojekt kring och utveckla den här utmärkelsen då, årets kulturmiljökommun. Så att under det här året har det varit möjligt alltså för kommuner i just de här specifika länen att vara med och anmäla sig till den här utmärkelsen. Och det har då i år resulterat i 3 vinnarkommuner, en ifrån varje län då. Emil Sjön i förmiddags var inne på att det fanns någon sorts inbördes rangordning mellan de här. Det kan jag säga, det gör det inte. Det kändes lite som att han kämpade. Eller hur va? Mm. Så att nu har vi de här 3. Det jag ska säga också att den här satsningen, årets kulturmiljökommun, den har vi nu utvärderat tillsammans med våra samarbetspartners. Och vi har kommit fram till att det här är någonting som vi vill permanenta och utveckla till att omfatta hela landet och alla 290 kommunerna. Så att från och med 2017 så kommer vi att komma tillbaks igen till den här utmärkelsen och vid höstmötet 2017 dela ut den här utmärkelsen. Får jag då göra en kontrollfråga? Jo. Nu är du helt oförberedd på det här, så det kanske inte går att besvara. Om man vill vara strategisk, ska man satsa massor nu eller ska man vänta med sina satsningar tills någon form av period har inletts då man ska bedömas? Alltså ska man ha en chans, då ska man nog redan ha varit lite på banan, tänker jag. Mm. Det bör man. Man ska absolut inte vänta på någonting, utan men man kan ju börja titta och kolla upp lite grann av de kriterierna och det material vi har jobbat fram under den här pilotprojekttiden för att se lite grann vart det är man kan lägga kraften. Men jag tror vi kommer att se och höra också att de här 3 kommunerna, de har ganska olika profil faktiskt och får de här utmärkelserna med ganska skilda motiveringar. Så att det finns många olika sätt att vara en bra kulturmiljökommun på. Mm. Så att frågan är, vi ska väl inte dra ut på det här i onödan, Johanna. Nej. Utan vi ska väl kanske välkomna upp på scenen. Då, det tycker jag att vi ska. Olika. Dessa kommuner. Vill du göra den här? Kom hit, representanter. Ska vi ta dem i turordning då? Ifrån Kramfors kommun så välkomnar vi upp på scenen Jan Salén och Lena Hermansson. Ifrån Landskrona kommun så välkomnar vi upp på scenen Chaba Perlenberg och Lena Hector. Och sist då, men inte minst, ni förstår att vi tar det här helt i bokstavsordning. Ifrån Trollhättans kommun välkomnar vi upp på scenen Peter Andersson och Mats Ronnevik. Så, ni får väl tränga ihop det här framme så ska det bli utdelning utav... Ja, absolut. Se där, ja. Ni får direkt i handen ett diplom och en liten blomsterkvast. Och medan ni får det ska jag kanske passa på att läsa upp motiveringarna då till varför just ni står med oss på scenen. Kramfors kommun. Kramfors har tillsammans med många olika aktörer och intresseföreningar satt fokus på kulturhistoriska berättelser och tillgängliggörande.
Bland annat har man gjort det genom lärande möten med medborgarna och tillgängliggörande av kulturmiljöer på olika sätt. Och genom det här har de lyckats framhäva bygdens rika och spännande kulturhistoria. Landskrona kommun får utmärkelsen för att ha samverkat med ett professionellt samhällsbyggnadsperspektiv vid omvandlingen av staden. Framgångsfaktorer som särskilt framhävts är samarbete mellan kommunens förvaltningar, dialog med medborgarna och god förvaltning av kulturmiljöerna. Landskrona har lyft fram stadens årsringar ända sedan 1400-talet fram till de moderna industrimiljöerna. Och Trollhättan. Trollhättans nya kulturmiljöprogram är centralt för stadens utveckling av industrimiljöer som fått en ny användning. Programmet är väl förankrat och en ny översiktsplan har synliggjort kulturmiljöaspekterna. Det moderna kulturarvet har en tydlig plats och medborgarna involveras på flera sätt i stadens utveckling, bland annat i samarbetsprojektet Minecraft som vänder sig till alla åldrar. Jag tycker de är värda en gemensam applåd. Innan vi släpper iväg er så har vi ändå tänkt att det, och särskilt nu då med det här, när priset ska utvidgas, så är ju alla väldigt nyfikna på tips lite från de här vinnande kommunerna. Jag tycker att vi gör så att alla får berätta lite om hur det ni har gjort. Vi börjar här borta med Kampers. Vem är det som ska prata? Jag som ska prata. Ja, hur har vi gjort? Det är egentligen Lena som ska prata. För min del, jag är alltså nytillträtt kommunalråd 1 januari. Och jag var inte medveten om att Lena så att säga, gjorde den här ansökan. Jag var fullt upptagen med att förstå hur det är att vara kommunalråd. Och jag fick nyheten någon gång i juni. Och jag läste att det fanns en kontaktperson på ämbetet, så jag ringde numret direkt och det var Anita som svarade. Vad är det här, sa jag. Vad är det här? Men det är naturligtvis ett fantastiskt arbete. Och precis som sägs i motiveringen, det är, och lite annat som Eva Myrdal var inne på här också i föregående pass, det vill säga att söka rätt på de platser och lämningar som kan berätta en historia. Lyfta fram detta, synliggöra det för den egna befolkningen och för besökare. Syftet är naturligtvis att det ska leda till intresse för den historia som finns i området. Och i Kramfors kommun så har vi, alltså vi har två delar. Höga kusten som är ett världsarv, naturvärldsarv, väl definierat. Och så har vi ett Ådalen som inte är ett världsarv och som inte är väl definierat, inte ett synligt konkret. Utan det finns många tolkningar av vad som är, vad Ådalen representerar. Och den historien, den kommer vi att behöva arbeta vidare med. Så det är alltså min förhoppning att det här kan leda nu till att vi tillsammans kan alltså, lyfta fram Ådalens industrilandskap som är en av de Sveriges industriminnen. Så att vi kommer att gå vidare, så det blir vårt initiativ för framtiden. Ni är helt enkelt med i matchen också för nästa omgång, det är fantastiskt. Stort tack, vi går vidare till Landskrona. God kväll allihopa, Chabbe heter jag. Jag är ordförande i kulturnämnden i Landskrona. Och jag har väl en liknande upplevelse här också, att det är tjänstemän som har gjort en fantastisk insats på för att sammanfatta det jobbet som har gjorts ganska länge. Och jag kan väl bara, om vi liksom pratar tips, så tror jag att ett väldigt enkelt men också viktigt sätt att hålla kulturmiljö och kulturarv levande, det är att göra det till en fysisk upplevelse. I vårt fall så har vi ganska omfattande och ganska återkommande stadsvandringar där vi tillsammans lär oss om de miljöerna som vi faktiskt har för givet varje dag. Och en annan fysisk upplevelse, eller så att säga, ja, tradition som vi har, det är att Landskrona är ju, eller har ett av Sveriges absolut äldsta koloni, så att säga, ja, traditioner. Och där tror jag att det här med att bruka och att odla och att hålla det här levande på ett, på ett, så att säga, organiskt sätt gör väldigt mycket också för att synliggöra det. Så det skulle jag försöka tipsa om, att göra det till fysiska upplevelser. Fantastiskt. Stort tack.
Vi går vidare till Trollhättan. Ja. Hej. Vi i Trollhättan har ju med det här programmet gjort en stor eller väldigt stor dialog med våra medborgare, vilket som sades tidigare. Vi har skickat ut mycket brev till var och en utav fastighetsägare som har varit omnämnda och i det här kulturmiljöprogrammet. Och vi har haft samråd med dem som har varit väldigt välbesökta, och vi har även haft brev och mejlkontakt och liknande. Den som har utfört det här på vår förvaltning är en tjej som tyvärr, hon är mammaledig och hemma, men hon har haft mycket hjälp av Mats här. Och vi har även haft samarbete med Länsstyrelsen och med Västarvet i vårt program. Och vi har framförallt fokuserat på byggnader från 50, 60, 70-talet lite grann. Och vi har väl i den dialogen som vi har haft, så kan man väl säga att vi har fått ganska skiftande synpunkter ifrån våra medborgare som äger fastigheter. Så att så det kanske knakat lite i onödan faktiskt i den dialogen som vi har haft. Så att man skulle nog kunna tänka sig att man ska ha ett samråd, ett brett samråd tidigt skede när man gör framförallt med byggnader och liknande. Men vi vet att andra kommuner har ju tittat mer på kulturmiljöer och så. Då har vi inte gjort det programmet, eller det som skiljer sig lite grann mellan våra. Men annars tycker jag att för att få en förståelse för vad man har gjort i kommunen, det har vi märkt i Trollhättan, är att vi har fått en väldigt bred förståelse från framförallt de politiska partierna och även från organisationer och från andra förvaltningar och våra företag. För man har inte riktigt vetat vad det innebär och vad omnämnd eller innefattas i ett kulturmiljöprogram. Så att vi fick faktiskt göra så att vi gjorde först en remissrunda för att man skulle få reda på att man ingick, och sen när man väl, och då skulle man naturligtvis komma in med synpunkter och sånt som vi skulle ta till oss. Men vi fick göra en remissrunda till, göra en information vad det här egentligen går ut på. Och det märkte vi att det är någonting som man kan skicka med om det är någon kommunföreträdare är som har tänkt att göra ett kulturmiljöprogram. Så det är väldigt viktigt att de som omfattas av det eller ingår i det är medvetna om vad det kan ge för, man ska säga, konsekvenser, både positiva och negativa, beroende på hur man ser på det hela. Och sen har vi lyft fram vi har ju en ny kommun. Vi fyller 100 år nästa år, det tänkte jag måste ändå få säga. Och vi har ju ett område också i Trollhättan som redan är inventerat och som är ett kultur- och natur- eller industriområde, som är fall- och slussområde som vi har. Så att vi har nog ganska förspänt att vi har gjort mycket inventeringar tidigare med just de här kulturmiljöerna så som vi använder i mycket turistiskt omfattning och information. Så att, men framförallt är väl att man ska ha ett brett samråd och att man gör en god informationsinsats innan man börjar arbeta med kulturmiljöprogrammet och blir skarpt läge. Så det skulle jag nog vilja skicka med, den erfarenheten vi har i alla fall. Tack så mycket. Jag tycker väldigt mycket om att konkretionen i det här, och det här med samrådet, så märker man här på scen att liksom det blir sådana lite igenkännande leenden på alla ansikten. Stort tack, jag tycker vi ger en till applåd för alla de här orden. Grattis igen. Tack så mycket. Grattis, absolut. Ja, nu är det någon som sitter i publiken och smider planer. Det får man göra. Det är bra. Nu blir det riktigt spännande. Ja. För nu vet jag faktiskt inte, eller du vet kanske, men jag vet inte vem som kommer upp härnäst. Det vet jag, det vet jag. Ja. Jag vet också att jag glömde någonting där nere som jag måste få lite hjälp med och diskret få upp på scenen. Lite diskret så ingen märker. Så ingen märker någonting. Så. Tack.
Då kanske du kan berätta om följande pris, Lars. Ja, nu är det alltså dags att dela ut Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj. Och det är ett pris som har ganska långa anor. Jag har inte sådär några närmare uppgifter kring hur länge den har delats ut och så. Men det är en utmärkelse som har funnits under en lång tid. Den har väl framförallt, tror jag, under senare tid kan man säga att den här utmärkelsen har gått till personer som har gjort gärningar som har varit lite utöver det vanliga ideellt i kulturmiljöarbetet och för kulturmiljön. Och så tillvida så vågar jag väl påstå att årets pristagare avviker inte ifrån den beskrivningen. Men jag skulle också kunna säga att årets pristagare har bidragit till inte bara att göra berömliga gärningar, utan också har bidragit till att få ses lite grann som en representant också, tror jag, för många personer som bidrar till att utveckla kulturmiljöarbetet på ett lite nytt och väldigt spännande sätt, tycker jag. Så att det kan väl tjäna som en introduktion kanske till pristagaren som vi har bland oss här, och jag ska med de orden be att få välkomna upp på scen för att motta Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj år 2015, Kalle Eklund. Varsågod, stå här, Kalle. Välkommen upp på scenen. Vi har en liten motivering här också. Det är ju så att jag antyder att Kalle har varit med om att utveckla kulturmiljöarbetet på olika sätt. Och han har, menar vi, på ett förtjänstfullt sätt förnyat det ideella arbetet genom att tillgängliggöra resultatet av lokalhistoriskt arbete, framförallt om Hedemoras kulturarv. Du kanske känner Björn af Kleen förresten? Nej. Ja, jag har faktiskt haft hans mamma som lärare. Ja, så här, det... Och gått i samma klass som hans bror. Det är en liten värld, ja. Det är en liten värld. Fantastiskt byggd. Jag faktiskt var en av de första områdena jag fornminnesinventerade. Mycket skog och så för den delen. En gång i tiden. Kalle har hur som helst engagerat människor. Han har organiserat, han har genomfört fotodokumentationer om den här hembygden. Kalle har laddat upp, har jag uppgifter om, inte mindre än över 5000 bilder till Wikimedia Commons som han har gjort fritt tillgängliga för alla att använda. Och genom att använda Wikimedia Commons, Wikipedia, har Kalle gjort den här lokalhistorien synlig och användbar för väldigt, väldigt många människor överallt. Och inte nog med det, genom att använda QR-koder och Instagram så har Kalle också gjort det möjligt för turister och nyanlända att ta del av bygdens kulturarv på deras egna språk. Och det här har du gjort helt ideellt, och du har gjort det tillsammans med och inom hembygdsföreningen också, vad jag förstår. Så det är en fantastisk insats. Jag vågar påstå att det är en väldigt värdig vinnare av årets förtjänstmedalj som vi har framför oss. Jag tycker vi ger Kalle en ordentligt varm applåd. Och med det ska jag förstås också be att få överräcka Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj som ser ut på detta vis. Ja, ni ser den på i svartvit version utav uppe på väggen här. Det är ett blått band till. Så där ser den ut, Kalle, att bäras till, tror jag, frack och kavaj. Det finns två versioner som man kan faktiskt välja. Passar bra. Jag kan hålla dina blommor, ja, så kan vi tala så får du ta emot medaljen där. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Kalle. Tack. Så. Precis. Jag måste ändå ställa lite frågor. Först, grattis. Man brukar ju fråga i sådana här sammanhang, hur känns det nu? Ja, det är förstås en jätteära. Men som tidigare nämnt så får jag väl närmast se som en representant. För att det är så många som dels skriver på Wikipedia om hembygd och om allt de finner intressant. Och även sådana som jobbar i hembygd men som inte vänder sig så mycket utåt. Mm. Vad får du personligen ut av det här arbetet? Det är kul. Mer än så behöver man inte säga. Mm.
Då undrar jag, vad får arbetet ut personligen av dig? Vad har du för egenskaper som tror du har drivit dig till det här specialintresset som det ändå är? Ja. Ja, jag vet inte om det kan ha att göra med att jag inte är född på platsen där jag bor, men kom dit väldigt tidigt. Det kan säkert ha odlat en del nyfikenhet och ge en fördjupning. Att få en vilja att gräva där man står. Jättetack och grattis igen. Tack så mycket. Så, jag ska ladda om upp den här igen. Jag får väl följa ihop den, så kan tack, jag kanske bara ska läsa upp den korta motiveringen som står på diplomet också. Där står det så här: för att ha förnyat det ideella arbetet om framförallt Hedemoras kulturarv genom att använda webben och därigenom gjort bygdens kulturhistoria känd i vida kretsar. Så lyder den korta formuleringen på diplomet. Tack Kalle. Grattis. Tack Kalle.